Hej allihopa! Nu står bilen äntligen på backen. Den har fått sig en välbehövd tvätt också. Bilen är körbar som den är nu. Men det behövs verkligen en hjulinställning. Jag vet inte hur tydligt det syns här på videon, men vi snackar väldigt mycket camber på bakhjulet. Och jag tror dessutom att vi har tow-out på alla 4 hjulen. Så bilen ligger väldigt oroligt på vägen just nu. Det är helg nu, det är nationaldag. Så det är inte så lätt att få tag på någon som kan göra en hjulinställning. Men imorgon på måndag tänkte jag fara iväg och prata med Birsta Bilgummi som ligger här i närheten. Jag har handlat en del hos dem förut och jag hoppas att de kan hjälpa mig med en hjulinställning. Dock innan jag gör hjulinställning så tänkte jag se till så att höjden har satt sig riktigt. Alltid när man byter fjädrar så kommer bilen vara lite högre en period i början. Och så är det även med den här. När jag sänkte ner den på backen för 3-4 dagar sedan nu så såg den väldigt hög ut. Trots att det här kittet som jag har installerat ska sänka. Jag vet inte exakt hur mycket, men ungefär 2-3 centimeter. Jag mätte höjden då, jag ska visa exakt hur man gör. Mätte det första dagen, mätte andra dagen. Och jag har mätt varje dag sen jag sänkte ner den på backen. Och man ser att höjden har satt sig så småningom. Bak har det satt sig ungefär 3 centimeter. Jag har visserligen fyllt på med ungefär 50 liter diesel i tanken, så det påverkar höjden lite grann. Det är 50 kilo. Och fram så har det satt sig ungefär 12-13 millimeter fram till igår. Idag har jag inte mätt någonting. Jag har inte heller kört så mycket med bilen. Jag har kört kanske 2 mil totalt. Men med tanke på hur hjulvinklarna står så vill jag inte köra så mycket, för jag tror det sliter ganska mycket på däcken så som det står nu. Och det är väldigt nya och fina däck, så de här vill jag vara rädd om. Jag ska visa er nu hur man mäter höjden på ett bra sätt, eller på ett sätt som BMW rekommenderar. Och så kommer jag även visa er vad det ska vara för höjd egentligen, om man ska gå enligt deras specifikationer. När man mäter höjden, om man vill kunna jämföra med BMWs siffror, så ska man lasta bilen till normal position. Och det innebär alltså att du ska ha 68 kilo med vikter i varje framsäte. Du ska ha full tank och så ska du ha, jag tror det är 14 kilo med vikter i skuffen också. Vart i skuffen står inte, men det ska vara 14 kilo i skuffen. Och totalt det blir ju, vad är det, 150 kilo ungefär totalt som man ska lasta ner bilen med. Men är man som mig, kör bilen själv, sällan passagerare, sällan något speciellt bagage eller något sånt, så tycker jag att ska man egentligen mäta så ska man kanske ha sin egen vikt i förarsätet. Då får man ju ha någon annan som hjälper en att mäta. Men i mitt sammanhang så det spelar ingen roll. Jag mäter bara för att se när fjädrarna slutar sätta sig helt enkelt. Då vet jag att det är dags att göra hjulinställning. Så förhoppningsvis så kommer höjden sluta röra sig de kommande dagarna här, så kan jag fara iväg och göra en hjulinställning. Och se hur bra det blev helt enkelt med den här uppgraderade fjädringen och bussningarna och länkarmarna och sådär. Vi tar ett vanligt måttband och så ska vi mäta rakt upp från underkant på fälgen till underkant på skärmen. Och då får man försöka sätta, jag brukar titta på mitten av hjulet här, mitten av fälgen. Försöka sätta den någonstans nedanför där och så se så att jag har en rak linje upp hela vägen. Och då ser vi första mätningen här. Ser ut att vara ungefär 605 mm.
Det kan vi hålla måttband. Håll inte mot skärmen för det är ett metallmåttband sån här. Man kan skrapa. Försöka hitta längst ner på fälgen, verkar vara där. Och så kan vi kolla, ja, det är 606 millimeter vi kan mäta som mest. Och då har vi alltså 606 millimeter. Sen är det bara att göra samma sak på alla 4 hjulen runt om. Och så sen skriver man ner. Jag kan visa vad jag har mätt för höjder. Jag kan slänga upp det som en bild här i slutet av videon. Så får ni se hur fjädrarna har satt sig med tiden. Försök att ha bilen på ett jämnt underlag om ni ska mäta. Om ni ska mäta flera gånger, ja, om ni ska mäta överhuvudtaget. Ska ni mäta flera gånger dag efter dag, försök att ställa bilen på ungefär samma ställe. För jag har ju till exempel en golvbrunn här borta vid högra bakdäcket. Och det är klart att då är det lite lägre marknivå där och bilen kommer inte stå helt plant. Så då kanske man inte får samma siffror som man skulle så på ett helt platt golv. Så det är bra att komma ihåg. Men jag slänger upp en bild med hur mina höjder har sett ut. Och så slänger jag upp lite siffror på vad BMW säger att man ska ha för höjd egentligen. Beroende på vad man har för fälgar och fjädring och sådär. Så det kommer här nu.